Är nummer 12 på listan och det är begäran om förlängd borgenstid för kommunalborgen till fiberföreningar i Vårgårda kommun. Och fiberföreningarna Sine-Ola Kättares fiber, Svältornas fiber, Djurnorrungas skogsbygdens fiber samt Långmansholms Hols fiber har i en skrivelse daterad den 22/3/2017 begärt förlängning av den kommunala borgen för lån som kommunfullmäktige tidigare beviljat borgensram till. Anledningen till att förlängningen begärs är att Länsstyrelsen i Västra Götaland meddelar att utbetalningen tidigast kommer att ske under 2018, eventuellt något senare. Det har gjorts en jämställdhetsanalys då ärendet är av formalitetskaraktär, bedömer förvaltningen att förslaget inte får några konsekvenser för jämställdheten mellan män och kvinnor. Och då har då kommunstyrelsen behandlat det här och föreslår fullmäktige besluta. Borgestiden förlängs till 2019. 07.01 gällande tidigare beslut beslutat borgensram för fiberföreningar Sine-Ola Kättares fiber, Svältorna fiber, Djurnorrungas skogsbygden fiber samt Långmansholms fiber. Kan vi då anse att det är föredraget? Ja. Svaret är ja. Tore Norén? Ja, när det jäv till och deltagande till beslutet. Tore Norén ingår i Långmansholms fibers styrelse. Bengt Timmersson? Ja. Har vi ert ordet? Tar vi det till protokollet att Tore Norén inte deltar i beslutet på grund av jäv. Christer Björnsson, också styrelseledamot i en av fiberföreningarna. Svältorna, ja. Då är också Christer jävig och deltar inte i beslutet. Bengt Hilmersson, varsågod. Ja, herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Fiberföreningarna börjar, ja, en del har grävt sig riktigt långt och i Sine tror jag man håller på att koppla in. Om det inte redan är inkopplat. Och i drift, det som är problemet som uppstår här liksom på många andra ställen och i många andra sammanhang är att bidraget som ska betalas ut från Länsstyrelsen tar tid. Men Sine är färdiga, jag vet att Djurnorrungas skogsbygden räknar med uppkopplingar i höst. Svältorna vet jag inte riktigt hur långt de har kommit. Men det grävs i Vårgårda kommun, gör det. Och så att det är positivt det här. Och det vi borgar för, det är alltså de pengar som fiberföreningarna lånar i bank i väntan på att få pengarna från Länsstyrelsen. Det är helt enkelt därför vi förlänger borgen, för de behöver förlänga sina lån, för vi får inte pengar från Länsstyrelsen ännu. Och jag hoppas att vi inte behöver ta ett nytt beslut om det här, men eller att det blir en lägre summa. Så jag tillstyrker i alla fall det hela. Tack för det. Ingen mer som vill yttra sig, är vi då beredda att gå till beslut? Ja. Att ja. Kommunstyrelsen föreslår alltså att borgenstiden förlängs till 2019-07-01 gällande de här föreningarna då som vi nämnde här. Kan vi då besluta så? Ja. Så att ja.